intresse för bilar började någonstans i tonåren, man mopeder och så vidare. Sen när man var 16 där, man skulle börja köra, så var det väl klart man skaffade en bil. Sen utvecklades det där åren. Jag tror det var runt 2010 någonstans där jag hamnade in med på just BMW då. Jim Tengström heter jag. Jag kör en M3 E46 från 2001. Jag jobbar idag på en firma som heter Westinghouse som projektledare och vi tillverkar primärt olika verktyg för kärnkraftsbranschen. Min första bil var en Mazda 323. Jag vet inte vilken årsmodell det var, men det var fyrdörrars sedan. Väldigt fyrkantig, rostig. Just BMW hamnade jag väl mer in på när jag följde med min kusin Micke på en bilträff som visade sig vara Bmw Swedens andra träff, tror jag. Och rastlös som man är så börjar man hjälpa till där och hamna med i det gänget. Och ja, då skaffar man ju BMW efter det, på den vägen var det. Så. Sen dess har det varit mycket BMW. Jag skaffade min första BMW något år efter Bmw-träffen jag var på där. Och det kan ha varit runt 2012 någonstans. Och det var en E28 M535 från 86. Den här bilen ägde en kollega till mig. Och jag funderade på att köpa den där han skulle vara i säljtankarna där. Men just då hade jag nog fyra bilar samtidigt, så det slutade med att min kusin Micke köpte den här bilen för 7 år sedan. Och efter ett år där fick han möjlighet att köpa en etten. Så då köpte jag den här. Så jag har ägt den här i 6 år nu. Så det har skruvats på vintrarna och använts på somrarna. Skicket när jag köpte bilen var ju en original M3. Så den behövde ju dels den stora servicen och den behövde svetsas i bakvagn och byta rustningar och förstärkas. Så det var väl där det började någonstans, och i den vevan så blev det väl även lite avgassystem och så vidare och lite fälgar. Och sen efter varje år som gick så var det ju mer och mer gjort egentligen, men utseendemässigt så hände det väl mer 2018. Det var väl då bur och stolar kom i den och den folierades i en sidematt grön folie med lite guldglitter i. Och det året ställde vi även ut den på Elmia. När jag hade bestämt mig att ställa ut bilen en gång till så tänkte jag att då måste vi bygga om lite rejält så man inte känner igen att det är samma bil ändå. Och så har man alltid kikat på de här GTR-bilarna som har kört lite racing. Och sen gillar jag ju gamla klassiska racebilar. Så man tittar mycket på just den här liveryn som är från 1979 och tänkte att det passar nog ganska bra ihop. Så då blev det ju stor beställning på massa delar och se till att börja i tid, för det var ju allt knappt om tid redan då, så ja, men det blev bra till slut. Senaste ombyggnaden då, det som mest uppenbart är det här Flossman GTR kolfiberkittet med skärmar och front och breddning och kjolar och bakstöt som köptes och skruvades på bilen i hopp och tron om att det skulle passa smärtfritt. Men det krävdes ju såklart rätt mycket modifieringar, det är ju racegrejer, men ändå rejält gjutet, så det var väl där det började. Sen tillkom det ju mycket grejer efter vägen såklart med hålen i huven och så vidare. Och försöka få ihop det i sin helhet. Och då hade jag redan bestämt mig för den här liveryn, hur den skulle se ut. Och det var ju min inspiration från en M1 som tävlar som en sån pro-car. 1979 tror jag. Just den var. Då var det en Warsteiner-bil då, med deras livery som jag försökt efterlikna så gott det går. Fast med lite uppdaterade dekaler och så vidare. Så det är väl det som man verkligen ser exteriört. Eftersom jag har en kompis Alexander som också köpte en M346 så beställde vi lite delar gemensamt och båda ville ha en kolfibervinge. Och han hade lite extra uppsättningar, 80S GTR-fälgar. Så då köpte jag en 2 vingar så kunde jag byta vingen mot en uppsättning med fälgarna. Som jag lackade om i guldkulör för att matcha folien på bilen. Då. Så det är lite kul när man kan köpa grejer gemensamt. Så. Likadant med den här aluminiumläggen i huven. De är köpta från en firma i USA som heter M15 Design. Och de där vill jag egentligen ha för att komma ifrån den här GTR-huven som egentligen matchar bra med resten av kittet från Plasma. Så vill jag göra någonting som var lite annorlunda mot många andra har. Fälgarna som sitter på nu, de är egentligen tänkta att bara köra en bana med. Och det är en uppsättning bakfälgar från en M3 E92. Så de är 9,5 breda runt om, så då kan man åka på 265er R-däck och komma undan lite bättre ekonomiskt med lite slit och släng. Och bromsarna nu då, det är ju CCL-skivor och Porsche Oak från en, ser man sig rätt, 987. Och det köpte jag av kille här i stan som åker mycket bana, som heter Niklas då. Så det var ju kanon, då var ju adapter och allting färdigt. Så passar riktigt bra, det stoppar ju duktigt nu med PFC-11-belägg och så vidare. Så ja,
har kanonuppgradering. Det är det. De här bilarna är lite tunga, de behöver lite mer bromsar fram. Det märkte jag när jag körde bana innan jag hade bytt bromsar, så ja, det blev varmt. Men det kan jag göra med att jag hade kanske vana också. Men den andra uppsättningen fälgar jag har är ett par ATS GTR-fälgar som är 11 tum bak, 10 fram. Så där skulle man nästan behöva 305-315, men just nu sitter det 295 AR1-däck på. Med lite mjukare gummiblandning ändå, så ska väl prova köra med dem sen när man har fått några varv på banan då med de här. Buren sitter i bilen, den lackade jag i en guldkulör 2018 där med lite föreffekt. Och satt även i Recaro Pole Position-stolarna som sitter i bilen. Men dyner och så vidare syddes om av Next Design nu i Alcantara med diamantstygn och i en brun nyans som matchade guldkulören. Det var svårt att hitta den där rätta nyansen som gick ihop med allting. Men det blev otroligt bra. Lite extra stoppning i dynerna nu också, så fungerar bättre till vardags och på semesterresorna att sitta i. Sen var det en riktig mockaratt, en sparkoratt från D-Design med snap-off-nav och hela den grejen för att det är lite fränt. Och så köpte jag ett Coolworks bakställ av en kompis som inte det trodde han hade köpt ett svart bakställ, men det var grönt. Och han är lite färgblind. Så det var en himla rolig historia. Och det är Mattias Lindstrand, som brorsa till Gagge som jobbar på Smidman, som också bygger på en riktigt frän. Inte en bil, men en 3-serie som är breddad också. Så det blir kul att se den klar. Mer interiörsmässigt så är det väl bara listan egentligen, som en kompis med Marcus som börjar med sån här waterprint. Så då vill han ha lite delar att prova på. Så då snodde han alla listor i min bil och så lackade han dem i guldbas och så drog han på någon sån kolfiberfilm med lite skuggningar och grejer i. Som jag trodde först det skulle bli lite för mycket guld inuti, men det passade väldigt bra just nyansmässigt med allting, så det fick bli så. Motormässigt så är det en originalmaskin som inte är överladdad på något sätt, så det är ju någonstans fortfarande originaleffekt eller lite mer förhoppningsvis de med insugskit från KN och ett Supersprint Race-system som något system då. Så sen är vevlagren utbytta och vanosen renoverad, och det fick jag hjälp av Gagge på Smidman här i vintras var det. Och det har varit en jäkla skillnad. Körde ändå ett så här rattle-kit för att få vanosen lite tystare. Och allting köptes ut från Bcan System som var otroligt fina grejer som de har tagit fram till just det här. Så det var skönt att gå igenom det och byta spännare och allting till solida grejer. Så det sista jag har kvar motormässigt är väl ett kolfiber CSL-insug. En kopia-insug som ligger här bakom mig uppe på hyllan. Som är tanken som skulle monteras. Men för att köra riktig CSL-programvara så behövde man ha en ECU med bokstäverna HP. Och det har jag inte hittat på någon begagnad än. Så när jag väl har hittat det så är det väl vinterns projekt över då. Slänga i den då, så man får lite insiktsljud och ja, förhoppningsvis lite bättre respons ändå. Chassit är ett BC Racing chassi från D-Design, och det köpte jag nog rätt tidigt när jag hade skaffat bilen, tror jag. Det var nog bara samma år eller året efter. Och det är ställbart, så det är ju kanon när man ska åka mycket semester och även köra lite banan, så kan man ju variera köregenskaperna rätt duktigt. Så. Sen är alla bussningar utbytta till Powerflex då. Så jag har kört lite Black Series och deras vanliga serie på subframen för att inte få upp någon vibration i karossen. Det ska fortfarande vara lite bekvämt då. Och sen nu senast så var det även motorkuddar från Hard Race och växellådskuddar med. Alltså. Det gjorde ju en jäkla skillnad. Ja, styrket på bilen som den är idag, den är ju fortfarande helt okej markfrigång på. Hjulen ligger lite innanför skärmkanterna just för att det var så jag ville ha det. Och för att det ska se lite mer racigt ut och fungera lite bra också dessutom, och inte skvätta upp så mycket stenar som det redan gör. Det är väl bak som ska ner någon centimeter till de här lite kortare fjädrar som jag inte hann med nu senast innan vi gjorde en fyrhjulsutställning och körde hem bilen från Göteborg då. Körglädjen i bilen, det är ju det som är det roligaste, att man sitter och ler när man åker, även fast man kanske använder den ganska mycket till, på sommaren och även till vardags och till Ica-butiken. Så är det jäkligt skoj att bara sitta och åka vägar och åka lite bana med. Det är riktigt roligt. Nu har jag inte kört bana i det här utförandet, mycket på grund av pandemin och såklart så har det ju varken blivit utställningar eller barnkörning. Men som det såg ut innan så har jag provat att köra lite på Gelleråsen och Mantorp. Så tanken är väl att det blir någon tur här i sommar, och det blir väl på Bmw-träffen förhoppningsvis. Köra några varv på Mantorp där efter lunch. Största utmaningen med att
bygga den här bilen i den här versionen som den ser ut nu, det är nog som för många andra, det är tidsåtgången. Man underskattar det varje gång hur mycket tid det går åt, och för mig var det ju varenda dag, alla dagar utom en mellan nyår och påsk, så var man ju här och kämpa kvällar och nätter och helger för att få ihop det. Sen kom ju det där tråkiga beslutet med pandemin att Elmia-mästaren ställde in, och det var väl 2-3 veckor innan Elmia som det beslutet kom. Så då satt man här i garaget i soffan i 3 timmar och samlade sig, och sen byggde man färdigt. Så att den var ju klar just då till det datumet som det skulle vara. Mer eller mindre, det finns alltid någonting att göra med. Nu när restriktionerna börjar lätta upp lite i och med pandemin, så hoppas man ju på ännu mer bilträffar och möjlighet att använda bilen till både barnkörning och utställningar. Och det var ju något som verkligen påverkade när man byggde bilen, när man hade slitit där alla dagar utom en dag mellan nyår och påsken. Så var det väl 2-3 veckor innan där Elmia ställdes in. Så det blir väl, ja, förhoppningsvis blir det Elmia nästa år. Då. Och då har man ju väntat 3 år egentligen på att ställa ut bilen där. Och bilen byggdes ju för att ställas ut där i ny skick egentligen, när polen inte hade något stenskott och så vidare. Så, men det får väl vara som där, det ska ju användas också. Så det blir riktigt, riktigt roligt. Och det är något man fortfarande ser fram emot och få visa upp bilen i det sammanhanget. Så. Det är en jäkla folkfest då. Alla träffas inför säsongen. Så det ser man fram emot. Ja, mitt nästa projekt finns det väl lite planer på, men det är inte något som är lika stort projekt som det här, utan det är en gammal Jeep Cherokee som är tanken att det ska byggas lite äventyrsbil av, men inga stora, jättestora hjul och inga höga lyft, utan lite lagom den här gången, så att den går att använda till vardags också.